det Moa. Hej. Här är Melbourne. Det är en sån här stad. Det ligger här. Ja, okej, vi ska visa när hon badar fötterna så hon är lite glad. Moas fötter med röda naglar. Jag är trött. Och här är vatten med väldigt mycket skit i, typ löv. Här är i alla fall Melbourne. Som ni ser så finns det träd här. Hela stan har brunnit upp. Det var ju lite trevligt, men det var lite besvikelse kanske. Så det är jättevackert. Jesus sa att det skulle lukta rök här, men det gör det inte. Det är bra. Ja, det är dåligt att han ljuger för oss. Ja, vi har släpat på tunga väskor hela dagen. Emelies väska vägde 24 kilo. Och min typ 21. De fick vara max 20 för att checka in på tåget. Mm. Men det gick bra ändå. Stoppa in dem på tåget. Vi hade massa mat i en väska. Typ pasta. Mm. Och salt. Och kameran, den vägde lite. Och ris och kryddor, det vägde. Och havrekryddor. Så vi är väldigt trötta idag och sega i kroppen. Och sen så skulle vi försöka sova på tåget, men det var ett barn som skrek hela vägen. En gubbe som snarkade, han var kines. Gick inte. Och sen var det en gubbe framför oss som ville prata om ekonomi. Ja! En jättestor manet. Oj. Jag vill inte bada fötterna här med.